Rögle förlängde sin hemmasvit till 8 raka segrar den här säsongen via 5-2 mot Skellefteå. Allan Lesson, en av målskyttarna. Stort grattis till första målet för säsongen. Tack, ja, bra. Berätta om målet. Ja, jag får pass bra, jag tror det var från Matsa, upp till blå där och sen in i mitt och sen blunda och skjuta. Så var det bra täckning framför kassen av Adam och Brady, tror jag. Och då har man tur och då går den in. Skönt att få gjort det första för säsongen. Det är skönt. Matchen i stort då, 5-2 mot Skellefteå, det är också ett styrkeprov tycker jag. Ja, speciellt när vi inte spelar vår bästa match. Vi är lite slarviga i första pären och avslutar inte på det bästa sättet. Men styrkebesked från oss, det visar att vi är topplag och där vi ska vara. Ja, formkurvan är minst sagt bra nu. Det är en match på lördag igen, omladdning imorgon. Hur fokuserar du på den matchen? Du fyller ju år imorgon, har jag hört rykten om. Ja, man blir gammal gubbe nu. Men vi tar ju en match i taget och sen imorgon blir det bara komma igång och restituera och sen så ny match lördag. Det har varit väldigt många matcher nu på kort tid. Hur mår du, kroppen? Kroppen är ganska bra faktiskt. Den hänger ihop. Så, nej, men det är mest att blicka framåt och sen lägga det bakom sig. Och sen så, det klarar vi bra tycker jag, så det är bra. Hur firar du födelsedag imorgon? Med träning. Och du får bjuda på tårta här antar jag? Ja, jag har en snäll sambo som gör tårta. Jag hann inte, så då blir det hemgjord tårta imorgon. Erlend Lesson efter matchen mot Skellefteå.